vet inte hur mycket ni hör, men idag ska vi fiska, är det tänkt. Ja, jag har inte min Skate & TV-keps på mig nu, för att jag fixade den sån här. Så jag ska kunna sätta på min GoPro på den här när vi fiskar. Men det blåser skitmycket idag, och jag vet inte om ni ser, men det här är liksom en vall av mur, och på andra sidan är det vatten, havet då. Och det blåser så mycket så att vågorna liksom skvätter över. Där ser ni typ, det var lite där. Men ja, ni kommer få se mer snart. Så nu traskar vi bort dit, vi ska till piren och kasta ut. Så tycker vi traskar dit och så kör vi. She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Okej, det där vet jag faktiskt inte ens vad det där är. Ingen aning, så om det är någon från Halmstad som vet vad det här är, får ni jättegärna skriva det. Det enda jag kan koppla vad det där är, det är att det är någonting till fyren. Fyren. Den fall. Men nu ska vi upp här, och nu får ni se hur det ser ut. För som det låter, så är det fan inte nice. Eller, fiskevärdet är nice. Vågorna däremot är också nice, men inte när man ska gå på klippor. Men vi får se hur fan det ser ut. Alltså, helvete vad det blåser. Ja, planen var ju att stå där. Men vi vet, ser ju att det aldrig kommer hända. Så vi får stå någon annanstans. Och så kastar vi ut ditåt. Kör på det. Ohohoho! Det är sjögräs. Eller något. Men va? Hur fan är det ens möjligt? Va? Okej? Jaha. Ja. Okej. Första fokusen. Nej. Det satt sig. She acts old from everything I've heard. She gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens. But I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Jo! Yes! Och herre jävlar du, dit kastar vi fan igen.
show me. Ifall ni hör mig så, det här var ingen bra dag att fiska alltså. Det blåser alldeles för mycket. Kan inte kasta åt de håll jag vill. Nej, det är bara så, kolla. Alltså det är väldigt fint, det är det. Men jag tycker vi traskar tillbaka hela den här långa biten och fiskar lite på vägen till bilen. Då får vi se om vi får napp. Det var en fisk ju. Okej. What the? Ja. Nej, men jag lägger mitt här. Sjöstjärnor och så får vi sånt här. Allt utom fisk, det vill säga. Men det är bra. Good shit. Så där ja, då har vi fiskat klart, eller vad man ska säga. Fick ju allt utom fisk. Fick en sjöstjärna. Jag fick ett ja, nu vad det heter. Drag fan vad heter? Jag kommer fortfarande på vad det heter. Det var ingen bra idag idag. Men tack för att ni har kollat och vi får se om vi gör det här igen. Men som alltid, peace out.